morgon allihopa. Välkomna till en ny, ännu en kort vecka. Förra veckan var jag på EMEA-konferens, det vill säga vår division som sträcker sig från Sydafrika och genom, upp genom hela Afrika och Mellanöstern och Europa. Där ju vår region Skandinavien ingår. Det var ett intressant möte, speciellt för mig som är ny, fick bra känsla för hur vad vi gör i de olika delarna av divisionen. Och inser också att vi är väldigt stora. Det är många människor som jobbar här och vi säljer många olika typer av produkter och system och så vidare runt omkring. Men det var intressant att förstå också att det är rätt så mycket olika förutsättningar på olika delar av verksamheten. Denna veckan så har vi ett antal intervjuer med utvalda kandidater till affärsutvecklingstjänsten. Så under morgondagen tisdagen här så kommer ett antal då intervjuas och vi har haft väldigt många sökande till tjänsten. Det har varit väldigt kul, men efter att ha gått igenom och tittat på vad vi har för behov så har vi hittat ett antal kandidater som ser ut att fylla det bättre än de andra. Men det har varit många jättebra sökande. För de som eventuellt undrar så hur det gick på Göteborgsvarvet så kan jag meddela att jag lyckades komma några sekunder bättre än föregående år, så jag får vara väldigt nöjd med det. Jag vet att vi hade några andra kollegor som sprang, så det var lite växlande om förutsättningar där. Det var väldigt varmt på förmiddagen, för sen blev det väldigt kallt, så att det var lite märkligt. Men kul i alla fall. Ha en bra vecka, vi ses. Hej!